Det magiska armbandet. Kom nu, Hanna! Är du redo att åka med brädan? Kom igen! Vänta! Ha? Kan ni ta med de här presenterna till Icy-världen? Vi kan inte, vi har bakverk i ugnen. Det här är en slev till Tilo, en dyna till Saru och en fantasy-sten till Phoebe. Okej, okay? Vi ses. Vi måste återgå till bakande. Ja visst, vi kan dela ut dem. Kom nu, Hanna! Mias present! Vänta! Mias paket saknas! Åh nej, de är borta! Låt bli, Faye. Det här är magiska stenar. De är väldigt kraftfulla. Woo! Kom nu! Härligt! Bra gjort! Jättebra! Titta vad graciöst! Oj, vilket hopp! Åh nej! Jag vill inte att Faye ska ramla. Vi tar en paus. Ja! Ta lite godis. Ni var strålande. Faye, vill du ha lite också? Nej, Faye. Då får du ont i magen. Hej, hej. Vi har med oss presenter. Presenter? Ja, från bebisarna i dalen. De här två är till Sauro och Tilo. Oh. Och den här är till dig, Phoebe. Wow! Men jag då? Jag älskar den! Mm. Den är perfekt att sitta på när jag skapar mina skulpturer. Den här stenen är jättefin. Var det någon present till mig? Jag vet inte. Vi är bara utdelare. Mm. Hur är det med dig, Mia? Bebisarna i dalen glömde mig. Det kanske är för att de inte gillar min kraft. Men din kraft är ju enastående. Varför fick jag ingen present då? Du, vänta här. Till dig. Till mig. En extra fin present till en extra fin bebis. Det är ett magiskt armband. Wow. Bara för bebisar. Med armbandet kan du bli osynlig, men använd det bara när du behöver. Tack snälla Phoebe. Får jag prova det en liten stund? Snälla, snälla. Jag vet inte, men är det bara en liten stund gör det nog inget. Jag provar det och sen sparar jag det tills det behövs, wow. Okej? Wow. Nu har jag en extra kraft. Wow. Mia, du borde nog sluta. Va? Faye, armbandet är bara för bebisar. Aj! Varför varnade du mig inte? Faye, gör inte! Sluta! Sluta! Mitt fina armband! Min snowboard! Nej! Ge mig det! Var inte olydig nu! Titta vad du gjorde! Faye! Stopp! Det är lite godis! Åh nej! Våra hus är osynliga! Vi måste omringa dem! Sauro och Tilo, ta höger! Hanna, Crystal och Stella, ta vänster! Har ni? Nej, du har mig! Oj, förlåt! Jag vet hur vi gör. Wow, Mia, helt fantastiskt. Rexy, vilken bråkstaka ni är, va? Faye, kom hit. Sluta en gång för alla. Nu är du väldigt olydig. Säg inte så där. Hon vill ju bara ha kul. Du måste förstå henne. Och leka, åka eller äta godis som alla andra. Men jag är rädd att hon ska bli skadad. Jag älskar henne så mycket. Faye, du vill ju bara ha kul med dina vänner. Förlåt mig. Från och med nu ska jag låta dig leka oftare. Ta det. Jag behöver inte något extra. Jag älskar mina krafter. Bebisar, Mias present. Ni glömde den. Jag kunde inte komma tidigare för jag hade bakverk i ugnen. Oj, vilken katastrof. Till mig? Wow, fram från dalen. Så du ska kunna plantera blommor från dalen. De är väldigt fina. Tack så jättemycket. Jag älskar dem. I see world magic tears. Wow.